En gång. Duktig kille. Ja, ta den då. Duktig kille. Ja, duktig kille. Åh, duktig du är. En på bara. Ja, duktig kille. Duktig du är. Ja, vad duktig du är. Ja, vad du är duktig. Vad du är duktig, Cesar. Ja, vad du är duktig. Kom där. Kom till huset. Kom. Åh ja, kom. Hörru, kom här. Ja, kom då. Kom. Nej. Hörru. Kom nu. Ja, här. Oj, så kom. Kom där. Kom här. Så där ska man ta nu. Duktig. Bra, ja, duktig. Duktig kille. Ja, duktig kille. Duktig. Ja, du är duktig. Åh, loss. Åh, duktig. Oj. Vad fan stänger man av sen?